Arbetsgruppen för naturturism har ett otroligt spännande uppdrag. Vi har fått en bred arbetsgrupp från hela näringen som jobbar med den här frågan. Det första vi tänkte ta tag i och jobba med just nu, det är de flaskhalsar som finns för en utveckling på landsbygden av naturturism. Syftet är ju att stärka gårdarna och landsbygden med en ökad konkurrenskraft kring de här viktiga frågorna. Vårt mål är i första hand nu att koncentrera oss på kompetensutvecklingen. Vi ser det som en av de här flaskhalsarna. På sikt så vill vi ju att hela landsbygden får en stärkt konkurrenskraft.